du ju dig. Få till det till det. Eller ja, just det. Kanske nu. Och så håller vi höger nu då. Ska du möta samtidigt som till det här? Mycket. Det snyggaste att man kan hålla traven. Håller ni höger och så provar vi att vända snett igenom. Kinda, nu får du stå på lite istället. Vi håller höger igen här och så tar vi snett igenom en gång till. Det gick ju riktigt bra det där. Ja, vi kan försöka hålla alla i trav. Nu får ni vänta. Hon bajsar, eller vad gör hon? Nej, hon bara står där. Nu räcker det. Du får driva på till det, så får du knycka till henne om hon inte lyssnar. Det var det här som jag pratade. Du kan vila på stjärnan. Eller ställer du upp den här? Byt ut innan. Det går. Och ni ställer er bredvid nu, Hilda, Tindra och Elin. Här är det. Ja. Snyggt. Ganska snyggt var det, bortsett från den där bajspausen kanske. Kan du inte köra igen? Ja. Vi får det om ni... Fyser ni inte då? Nej. Bara vi. Jag fyser inte. Då kan ni titta en gång till, eller? Ja. Nu får du bestämma dig till det. Kom igen. Det är jättekonstigt. Vad ska jag göra nu?
Så. Där ja. Elin, varför smickar du honom? Jag hela tiden och så bromsar samtidigt. Va? Han blir virrig den där hästen. Ja. Ta bort spöt. Håll höger och så tar vi snett igenom en gång till. Tycker jag att vi ser om vi kan hålla alla i krav. Jag tycker att det var precis lite lättare i handen. Titta med den där spöt. Ja. Har vi tagit dem så blir det. Kan vi se? Nobben, eller? Nej. Nej. Väldigt snett igenom en gång till på en gång där uppe från då. Framåt till det. Mera framåt. Nu ska du rida efter knodden till det. Elin håller en lucka så annars kan inte det komma emellan. Ja, försäkta lite. Ja, ja. Ja, det är bra. Ja, då är det rätt ordning i alla fall. Just det. Så. Nej, trava. Om hon inte travar Lovisa. Halvt igenom igen. Jag har ju tagit innan man greppar. Och det här är ju svårt liksom. Man får ja. Så mycket samtidigt. Precis. Ja. Det är en jättenyttig övning liksom. Ja. Mm. Jag får hålla en hel del. Ska jag släng upp det? Vad sa du? Ja, frysa den så det är väl en bra idé. Ja, men jag kollar runt lite. Då var det faktiskt då fattar du. Jag tror de är ganska stora. Det är faktiskt en 35 och 44.